kommer. Och han hade inte ens någon balans där. Peter Rijmakers från Holland på Olympic Samira ZB. 11.51 i utgångsläget. Sjunde rutan. Börjar direkt med ett nedslag på första hindret. Det där är ju trist när han gör det. Det var ju där Hultberg började. Kommer en till fällning. På VM-hindret. Jag kan mycket väl tänka mig att Hultberg i nästa omgång klarar sig med, låt mig säga, två nedslag istället för typ hade fyra. Ja, nog ser storheter som den här holländaren, Peter Rijmakers. Han har redan nu 16 fel. Samma som Hultbergs slutresultat. Hade en tids. Fel. Kommer en till. Ja då. Fem rivningar. Nära en sjätte. Elda på där för att få in de här fyra galoppsprångerna emellan. Jag vill gärna det att de, trots att det är en sväng där, så ligger hästen på lite för mycket.